69 och då blir det tillväxt på 1,1-1,2 kilo. Man misstår sig lite när man tittar så här. Den har egentligen bättre tillväxt den här. Den är inte lika hög. Den kan ha satt mer muskler, så antingen den eller den här. Så att den här är bredare. Den här är lite smalare. Den här. Jag tror inte det är så stor skillnad på dem. Ja, så tittar jag bara ifall så de går ordentligt, att de inte haltar och de ser pigga ut på ögonen. Ja, jag bara kollar att det är ström på tråden. Man vet ju inte om det är en stolpe som är av någonstans eller om det är träd som har fallit som man behöver såga av eller... Ja, jag tar väl och sitter.